Idag är vi otroligt stolta och glada över att kunna meddela att vi har gjort 1000 avsnitt av Followas AIK. Det är alltså ett avsnitt om dagen under väldigt, väldigt lång tid. Det har vi gjort tillsammans med vår officiella streamingtjänst Sportlib. Vi är också glada över att ni verkar gilla det vi gör. Vi öppnar upp klubben och det gör vi för er, alla kära AIK-are som vill följa oss på ett sätt som ingen annan har fått göra tidigare i svensk fotboll. Vi öppnar upp Karlberg, vi öppnar upp Friends. Ni får följa med Norling och teamet in i träningsanläggningen eller i omklädningsrummet i paus på Friends Arena. Ni åker med oss på träningsläger eller varför inte bara hänga på Nabil Bahoui för en kort intervju. Det är för oss otroligt viktigt att ni får ta del av den vardag som vi andra lever i. Redo! Ja, ja, ja! We just need something here. Vi stänger allting centralt. Så trycker vi upp med backlinjen. Vi ser på Friends. Linus och Melke, det är klart jag. Jag spelar på mitt fält, jag spelar på höger back. Det svåraste som finns är att vinna. Jag minns mitt första derby med AIK och så... Där fick ni lite smakprov på några av de avsnitt som vi har haft under tiden i Followas AIK. Nu, 1 december, så kommer vi och starta en julkalender här på Followas AIK. Vi kommer varje dag tävla ut 2 årskort till säsongen 2020. Det enda du behöver göra är att skapa en prenumeration. Vi har just nu en free trial för 30 dagar, det vill säga hela julkalendern. Återigen, stort tack för att ni stöttar AIK fotboll. Nu går vi tillsammans mot 2020. Tillsammans är vi AIK. Tillsammans är vi starka.